blicken i kontringen, för de är sega och sena. När vi ligger under med 8-9 mål och vet att vi spelar för hela svenska folket, och det är ingen rolig känsla. Efter 15 minuter så hade vi gjort ett spelmål och ett straffmål. Och när det var 18 minuter kvar så låg vi under med 9 bollar, så att det såg ju inte ljust ut, kan vi inte säga. Nu har vi ett anfall till nu. Ställ någon. 3-2-1 Sverige! Man är frustrerad och man är inte nöjd med saker och ting, och visste att vi alla kunde mycket bättre. Jag minns inte exakta ord, men vi körde ju på som vanligt, och när bollarna börjar gå in så får man ju väldigt mycket energi. Vi har inget att förlora, det är bara ut och köra liksom. Och ibland kan handboll vara oerhört komplicerat, men ibland kan det också vara väldigt lätt om man bara bestämmer sig för att gå på mål, och jag valde också spelartyper som jag tror var bäst lämpade för det vid det tillfället. Men allt avslutades med en magisk minut för Sverige. 2 sekunder kvar, häng sista chans att kvittera. 28-28. En makalös andra halvlek. Och drömmen om semifinalen, det är om jag kollar tillbaka på det så skulle jag väl inte säga att jag var i någon vidare form liksom. Jag kände ändå att få komma dit med landslaget i den tiden var väldigt skönt och väldigt upplyftande. Så det gav mig mycket energi, men sen så gick det väl inte jättebra i de första matcherna i mästerskapet och sådär. Så att det gick upp och ner med psyket, men jag tycker ändå att ja, vi hade roligt och man var glad, men handbollen gick väl sådär. Inför VM i Japan så kände vi att vi hade ett bra slagläge och att vi faktiskt hade möjligheten att slå alla lag. Det taktiska inför match pratar man mycket om taktiken, vad motståndarna gör, och man ska ta hänsyn till det och hitta idéer och luckor och lösningar på deras sätt att spela försvarsspel. Det är lätt att man glömmer av det som är grundläggande i handboll, det vill säga att gå på mål och ja, vara farlig i sitt egna läge helt enkelt. Nu stod vi mot ett motstånd som var väldigt mycket tuffare än de vi hade mött tidigare. Så att vi hade inget att förlora helt enkelt. Sverige stod för 14 tekniska fel. Avsluten var sparsamma och Silvia Narvaro var en vägg i det spanska målet. Spanien dundrade på framåt och efter knappt 20 minuters spel hade de ledningen 10-3. Vi hamnade i tidigt underläge 1-4. Tog första timeouten, hade problem att göra mål. Skapade mycket, men fick inte in bollen. Det fortsatte och underläget ökade egentligen ju längre halvleken led. Låg under med 8-14 i halvlek. Vi bestämde att vi skulle kontra fullt, att vi skulle kliva max i duellerna. Och visste att det var möjligt, men framförallt så handlar det om att släppa allt det taktiska. Och hitta också några spelare som jag tror var lämpliga för att lösa den uppgiften. Och det visade sig falla ganska väl ut den här gången. Jag tror dessutom att vi ligger under med 9 när det är 20 minuter kvar. Och jag tror faktiskt till och med att jag kommer ihåg den känslan jag hade. Jag brukar vara väldigt fokuserad under match och inte ha några andra tankar på saker och ting utifrån. Men den här gången så tror jag att jag tänkte på den miljonen kanske som sitter framför tvn. Vi representerar vårt land. Jag är ytterst ansvarig. Jag vill ju bara försvinna någonstans då. Men det går ju inte att utstråla det, för då är det ju kört. Om jag utstrålar att det här inte är möjligt, då kommer inte tjejerna heller tro på det. We'll be right back.
Sen är det ju Almudena Rodriguez. Hon får ju rött kort där i andra halvlek. Och det är ju för att vi stegar mycket på henne och vi ser att hon liksom blir lite frustrerad och sådär. Och så filmar Kakan till sig någon utvisning som hon brukar göra och sådär. Så att ja, man får ju ta de små grejerna man ser liksom och köra på det. Jag som handbollsspelare är ju lite sån här att jag kör på oavsett vad det står på tavlan. Och när jag sätter någon boll och får det med mig så kör jag på bara. Och då finns det väl inget stopp. Och jag vet inte vad det är som triggar det eller vad det är som händer. Men jag, ja, när jag kör på så kör jag och jag ser svart liksom. Och då händer det någonting inom mig som jag inte kan förklara. Ja, hon gör ju allt rätt. Hon ser inga medspelare. Och det är ju, i det läget så är det bra för oss. Jag tror inte att jag passar någon i princip. Eller lite så här småsatsningar. Men det är inte så att jag spelar in till linjen eller spelar ut till någon kant i det här. Eller under de här minuterna. Utan jag kör ju på. Avslutades med en magisk minut för Sverige. Messing minskade avståndet till 28-27 och Filippa Idéns räddning gav Sverige en sista chans att kvittera. Alltså det är ju lite roligt det här för att jag hamnar på mittnio av någon underlig anledning. Jamina på vänsternio och Emma Lindqvist på högernio. Har satt upp ett spel och bestämt vad vi ska göra men får inte riktigt till det. Och så visar jag så här att vi ska göra rundgång vänster, men Anna Lagerqvist uppfattar rundgång höger, så hon lägger sig på fel sida. Och då ser man ju när man kollar på matchen i efterhand att jag blir ju jätteförvirrad och får då göra en halvdan rundgång med henne på höger istället och hamna på höger nio. Och då ser ju Linkan det och växlar in mig igen i mitten. Messing får bollen ganska långt upp i banan, får en försvarare mot sig. Då går jag bara på mål, för jag inser ju att det är inte många sekunder kvar liksom. Förbi och skjuter upp i nättaket. En fantastisk avslut. Och sen ser jag bara hur hela laget kommer springandes mot mig och Jamina hoppar upp på mig och sen så slänger sig alla över och så får jag en liten puss på kinden av Jamina och det är faktiskt väldigt roligt för den finns både på film och på bild och hon är inte så bjussig med sina känslor med kramar och pussar i övrigt. Så att, det är det som sitter kvar. Det är det. 100%. Nej, men det är faktiskt roligt. Hej, jag säger att jag kommer ge allt för semifinalen.